Ja, jag insåg ju att Antarktis var ju världens mest ogästvänliga kontinent. Så jag ringde tillbaka till Fredrik och sa att Fredrik, tror du, det här är så himla smart? Ja men Antarktis, köldrekordet är uppmätt där nere, 89,4 minusgrader. Och det vet ni ju själva som bor här i Götet. Det räcker ju att det är minus 13 så fryser man ju mer eller mindre ihjäl. Lätt hänt är ju att man sätter positiva, glada, framgångsrika människor på pedestaler och säger att ja, men hon kanske kan. Ja, men han kanske kan. Men inte kan väl jag? Säger man så så är det ju sant. Och Ni vet ju själva när det är tufft och jobbigt på jobbet, eller hemma. Det är ju lätt hänt att man blir lite sur och grinig, att man börjar gnälla, att man blir stressad. Å andra sidan, när vi skidade omkring i den här skruvisen och det var riktigt jobbigt, ja, det var inte så här några meter utan kilometer efter kilometer efter kilometer, så gnällde vi inte. Såväl till Nordpolen som nu när vi seglar Nordostpassagen så hade vi mer eller mindre skrivit ett litet kontrakt. Vi hade kommit överens om att inte gnälla i onödan, istället peppa varandra. Han var Fan vad det? Ja, jublande glada. Och en sak som är säker med sina medarbetare så får man inte roligare än vad man gör sig. Vi tog fram en flaska vodka som Viktor Bojarski hade sparat. Tog en hutt för att fira helt enkelt lite. Sen såg vi ju ännu mer is. Och det var ju så vackert isberg så det firar vi även det. Och sen kom Viktor Bojarski på att hans grannes hund hade ju faktiskt namnsta så det firar vi även det. Han insåg ju att bra utrustning är ju A men viktigast av allt är också att man har bra medarbetare. Och han, likt jag, valde inte att bara ta med sig de allra största, de allra starkaste. Utan han insåg att det finns ju en styrka i att vara olika. De hade egentligen bara någon dagsetapp kvar. Då frös de fast. Var tvungna att övervintra. Tänk er själva, var så otroligt nära målet och sen gick allting fel. Å andra sidan, själv var ju en världsmästare på att köpa läget. Han skrev i sin dagbok att det var ju förargligt. Jag tror det är oerhört viktigt att vi tänker till hur vi utnyttjar såväl oss själva, våra medarbetare som våra resurser runt omkring oss. Det är viktigt att leva livet, men det är också viktigt att göra det smart. Inte minst med tanke på klimatet. Ola finnärmo. Ja.